Det finns en modell som kallas för toleransfönstret och det påvisar hur ditt stresssystem fungerar och när man är i ett spann av att ha kontroll över sina känslor, impulser och agerande. Men också påvisar när du inte är där, antingen när du är för överaktiverad och har tappat självkontrollen eller om du också är underaktiverad och på så sätt har tappat din självkontroll. Och vi är oftast i sitt toleransfönster, i det gröna fönstret, men ibland kan det hända saker som gör att man hamnar i det röda fönstret eller i det svarta fönstret. Och då behöver man då hitta sätt till att komma tillbaka till det gröna fönstret, sitt toleransfönster, för att må så bra som möjligt. Och det gröna fönstret, det är då vårt toleransfönster. Där har vi kontroll och kan hantera våra känslor och beteende. Där mår vi ofta som bäst och känner oss mest i balans. Och det är där vi också kan ha nyfikenhet, man är engagerad i olika saker, man känner liksom lite mer livskraft och välmående. Sen kan man ju även åka upp och ner i toleransfönstret inom det gröna också. Att ibland är man lite högt i det gröna och så vilar man och återhämtar sig, så kommer man ner i det gröna, men man ändå håller sig inom det gröna spannet. Och ibland så händer det ju saker i livet och man kanske inte har den här balansen och man då hamnar uppe i det röda fönstret, alltså det sympatiska systemet. Då är det ett tillstånd där man hamnar i ett överaktivt tillstånd och på så sätt tappar kontrollen över sig själv. Man kan känna sig stressad, arg, ha panik eller en väldigt stark oro. Och då hamnar man lätt i ett tunnelseende och ett jag måste-tillstånd. Där man till exempel inte kan hålla sina känslor inom sig och kanske blir utåtagerande, aggressiv. Man kanske stressar mycket och bara kör på. Och det är ju ett tillstånd där man kan få gjort mycket under en period, men till slut tar kraften och energin slut. Och många gånger då så hamnar man rakt ner i det svarta systemet, alltså det parasympatiska systemet. Och då har man istället tappat sin självkontroll på ett passivt sätt. Så att istället för att känna sig så aktiv och i görandet så hamnar man mer i en känsla av trötthet, utmattad, likgiltighet, känna sig lite apatisk, lite handlingsförlamad och känslor av tomhet. Så här hamnar man i en annan form av stress och överlevnadsstrategi som kallas för freeze. Så i detta tillstånd så kan det vara otroligt krävande att göra vanliga små saker som städa, laga mat, svara på ett sms eller annars vardagliga saker kan kräva väldigt stor återhämtning. Man kanske inte känner någon livslust, man vill inte göra något, man orkar inte göra någonting. Man hamnar liksom i ett apatiskt läge. Så när kroppen hamnar i det röda eller svarta fältet där man då tappar kontrollen över sig själv, sina känslor och beteende och inte kan styra över det här själv, man har inte kontroll över sin situation helt enkelt, då sätter man igång mycket i stresssystemet och då krymper det gröna toleransfönstret, vilket innebär att det krävs inte så mycket för att komma upp i det överaktiva tillståndet eller komma ner i det underaktiva tillståndet. Du har alltså mindre
tolerans för saker som händer dig. Så till exempel små barn har lite smalare toleransfönster än vuxna. För till exempel när barn behöver få sina behov tillgodosedda, när de är hungriga eller trötta, så skriker de rakt ut för att de behöver ha hjälp direkt. Medan en vuxen person som kanske är hungrig eller trött kan, förhoppningsvis i alla fall då, hålla ihop sig lite mer tills man kan få mat eller man kan få gå och lägga sig. Så kan en vuxen person lättare hantera sina känslor och beteende än vad ett litet barn kan. Och för att öva upp det här toleransfönstret hos barn så är det så viktigt att omsorgspersonerna och andra viktiga personer runt barnet hjälper barnet i att förstå sina känslor, att förstå sitt beteende och utveckla det här toleransfönstret. Därför är det så viktigt, som jag pratade i ett annat avsnitt om här, att föräldrar och omsorgspersoner kan mentalisera, det vill säga reflektera och sätta sig in i barnets situation. Vad behöver barnet? Och på så sätt lära barnet och hjälpa barnet att förstå sig själv, vad barnet behöver i olika situationer för att på så sätt kunna bredda sitt toleransfönster. Så har ni inte kollat på den videon om mentalisering så kan ni göra det, så pratar jag mer om just det i det avsnittet. Och personer som har varit med om mycket svåra situationer och trauman i livet, de har i regel ett smalare toleransfönster då de ofta befunnit sig i en fight or flight tillstånd. Så deras stresssystem är ofta påslaget då de har en obalans mellan kroppens alarmsystem och regleringssystem. Och samma där då, det kan ju vara tonåringar eller även vuxna personer som har varit med om mycket och inte har fått lära sig att hantera sina känslor, tankar och beteende och inte har en balans, vilket gör att andra personer runt omkring behöver hjälpa dem att reglera de här systemen för att de ska lära sig och på så sätt kunna bredda sitt toleransfönster. Och om man då träffar på någon som är utanför sitt toleransfönster, oavsett om man är i det röda eller svarta området, överaktiv eller underaktiv, så har ju den personen tappat lite sin självkontroll, och det är där då man behöver hjälpa den personen med att komma tillbaka till. Så dels är det ju viktigt att förstå, är personen i vilken zon är personen i? Behöver den lugna sig eller behöver den hjälp i att få tillbaka sin energi? Så det första är ju viktigt att du själv är i en god balans och i ditt egna toleransfönster. För två som är i det röda området hjälper sällan varandra jättebra. Så det är viktigt att du själv är inom ditt toleransfönster, förstår, alltså reflekterar och mentaliserar kring den personen. Vad behöver den just nu? Och sen försöker få tillbaka personen i toleransfönstret innan man kanske börjar prata och diskutera med personen om situationen eller vad som hände eller lösningar och sådana saker. För är det någon som till exempel är arg och kastat saker eller sånt, då är det ingen idé att gå in i affekt också och säga du kastar inte saker eller du blir arg tillbaka. Det är sällan en framgångsrik väg, utan försök att själv hålla dig lugn, sansad och ha ett lågaffektivt bemötande. Ta aldrig in någon
som är arg eller håll fast någon eller liksom försök hindra någon från att gå eller på det sättet. Ja, så länge det inte är farligt givetvis. Men ha ett lågaffektivt bemötande, försök att samla personen och sen diskutera och prata med personen. Så det här var lite om toleransfönstret, och som sagt det är ju bara en modell för att kunna lättare förstå när man har kontroll över sina tankar och beteende och vad det är som händer när man inte har det och på vilket sätt det kan symboliseras. Så fundera själv på hur brett toleransfönster känns det som du själv har. Går det i olika perioder och kan du se några specifika situationer eller mönster som gör att du hamnar i det röda, överaktiva stresssystemet eller i det svarta, underaktiva systemet. Och se vad är det som gör att du hamnar där, och är du oftast i det överaktiva eller underaktiva. Så kolla på dig själv och se också om du kan hitta någonting som gör att du kan få mer balans och vidga ditt toleransfönster. För allting handlar ju om att ha en balans. Det är ju viktigt att kunna ha de här topparna och ha mycket energi och bara kötta på. Men det är också viktigt att tillåta sig ha de här återhämtningstiden och vila också. Och att ha en balans där så att man inte hamnar i att man tappar kontrollen på olika sätt.